Men då, jag tänkte vi kan ju stå här utanför Virtanda Lärcentrum, så placerar vi oss där liksom tjänsten. Ja, det är ju kanske lite kallt. Ja, okej. Okay. Ja, men okej, okay, vi går in då. Ja, tack. Då rullar vi igen. Men så vi försöker beta av det här då. Jag testar lite med kameran bara, så försöker ställa in lite här. Men du kan berätta bara, vad är det du söker, så vi har lite koll på läget där. Ja, det är ju en vårdlärare jag söker. Som kan undervisa på vård- och omsorgsutbildningen som vi har idag. Ja. Men det finns något fler fördelar med det jobbet? Ja, men absolut. Det är ju många fördelar. Man ingår ju i ett kanonarbetslag. Ja. Och det är toppenkollegor runt omkring naturligtvis också. På hela bygget. Ja, men det är ju trevligt. Men då vi så ser då så... Och där ringer telefonen och så. Ja, det är Nicke. Jajamän. Nu direkt. Aj då. Men du, jag kommer där. Jo, jag måste dra här direkt på en gång. Nu? Jajamän. Men när ska vi göra den här filmen då? Ja, men jag får ta och använda det jag har här, för jag måste verkligen sticka. Jag är ledsen, men jag får dra på en gång. Det här alltså. Det här var ju bara en liten rek. Ja, men tack så du har. Tack så du har. Hej så länge. Hej, Niklas. Hej. Hej. Niklas, du kan inte bara gå. Kom tillbaka, Niklas. Du måste ju bestämma. Vi hörs då, vi. Niklas, du får i alla fall lägga till att man kan utvecklas på den här arbetsplatsen. Det är kompetensutveckling och allt möjligt. Kom tillbaka, Niklas.